en riskfylld omprövning av sitt konstnärskap. Några säger att Ragnar Sandberg var begåvad med dubbelseende. Andra säger att han skådade in i framtiden och såg vad som skulle hända med måleriet. Västkustens vindar, tärnorna skriar och kastar sig i luften. Båtskroven kluckar vid bryggan. Ragnar Sandberg blir folkkär. Och mitt i det folkkära tar Sandberg en lång paus från måleriet. Han vill veta vad en bild egentligen är. Han vill veta hur vårt öga uppfattar konsten. Han vill veta hur vårt öga uppfattar världen. Han vill undersöka hur konsten och livet egentligen hänger ihop. Ur dagboken den 28 april 1951. Var och en som bara ser de andra spring känner sin ensamhet och ångest krypa ut i huden. Det är bara han som är utanför gemenskapen. Alla börjar ett rastlöst spring efter vänskap eller kärlek, åtminstone efter sällskapsliv. Vem vet om inte de ensamma är de lyckligaste, de som inte hann med i gatloppet, i deras bittert ljuva melankoli. I deras att ha avstått eller tvingas avstå ligger en oåtkomlig lycka. Att stanna innan man når bråddjupet, där man ännu bara kan ana det. Där har du ju då, alltså det är ju ett paradexempel. Det är ju då en målning från 38, blå spårvagnen, alltså blå bussen skulle jag vilja säga, för det är ingen spårvagn. Nej, just det. Och så är det då från Göteborg, va? Och så ser man den här, alltså om du kollar på hur han lägger då det röda ögat och det blåa ögat, va? Ja. Så är det ju alltså fullständigt fantastiskt liksom. Det är ju då en karl som har mod att göra till och med det oväntade. Mm. Ett rött och ett blått öga. Mm. Och det är ju någonting som man hajar till på. Mm. Alltså. Och sen själva perspektivet, den här underbara himlen. Va? Alltså när det är på 40-talet, här, tidigt 40-tal eller sent 30-tal, va? Då är ju det här Bonheur, fast det är bättre än Bonheur. Bättre än Bonheur. Bättre än Bonheur. Och det tycker jag, det kan man faktiskt säga. Va? Det här är liksom, det är bättre än Bonheur, alltså. Ja. Fast det är Sandberg. Ja. Men inspirerat av franskt. Ja, ja. Jo, det kan man ju säga. Man kan ju säga, han var ju nere 37 i Frankrike och såg en Bonheur-utställning. Mm. Och man kan ju se i sättet att han lägger färgen här, va? Att det finns ju mycket Bonheur i det hela. Alltså. Mm. Så att det, ja. Den här blå bussen, den släpper han inte heller, för det är en viktig del av Göteborgs motiven, va? Ja, alltså den finns ju med lite överallt. Ja. Alltså. Och det man ser, det är ju att han använder den som alltså en riktningsvisare. Va? Alltså, det är ju mindre en buss, mer en form. Va? Alltså det är ju något, det är mer en markör på hur bildrummet är uppbyggt och sånt där. Alltså, så han leker ju, han använder just den där blå formen då, som blir en blå buss. Alltså. Så att, ja, en lurig karl alltså. Sen ställer han figuranterna som i en munkbild. Ja, ungefär. Alltså gärna i höger eller vänster kant. Alltså gärna i närheten av oss för att då skapa det här bilddjupet hela tiden. Mm. Och jag menar, du kan ju se, om du tittar på den där målningen, så är det är ju oerhört mycket munk. Det är, om man ska fortsätta den där bilden, ska man ju säga att det är en bättre munk än munk. Va? Alltså det är ju en munkuppbyggnad med den här kvinnan på bron. Med de här som står, alltså ute på bron. Man skulle kunna tänka sig en svartsjuke scen eller vad som helst. Va? Mm. Alltså det är ju, ja, det är bra det. Nu finns det möjlighet att möta Ragnar Sandbergs konst på riktigt. Till att börja med i Stockholm på Liljevalchs konsthall, röd buss till Djurgården alltså. Det är 100 år sedan Sandberg föddes och väldigt länge sedan som det senast presenterades något liknande det här. Det var sista året Sandberg levde.
Ur dagboken den 28 april 1946. Så snart jag inte känner penslarna i händerna grips jag av en splin, ett svårmod som verkar bottenlös. Jag kan inte fatta det. Ibland när jag arbetar känner jag mig som ett medium för alla goda livsbejakande krafter inom tillvarons gränser. Jag har en känsla av att tiden inte räcker till. Det är ju ett paradexempel på hur jävla duktig han är. Mm. Alltså det är en orgie av skuggspel och lekar med silhuetter, va? Och med kötslighet och med textur. Helt underbar alltså. Mm. Då 1941 tror jag den är gjord. Eller 42, någonting sånt. Va? Under kriget. Under kriget, va? Men så ser man den här då istället, va? Som är då från 45. Va? Och då kan man ju säga att någonting har hänt. Va? Det är ju ett helt annat temperament i de här målningarna. Den här är ju sordinerad. Va? Den är liksom... Alltså det är en sorgsen målning. Va? Och då kan man ju också... Jag menar, man kan ju läsa in då en... Det är en port mot avgrunden här i bakgrunden. Ja, det kan man ju säga. Man kan säga en port till Stockholm. Va? För han flyttade ju då till Stockholm 47. Va? Och man kan ju också se att det här är då... Alltså första... Elsa, första frun, och dottern Kerstin som sitter med rött ansikte. Och man kan se den här morinen då, som kanske är ett förebådar då det klassiska. Som figuren kom, är i högra hand. Ja, i högra hand. Som och lite stilleben med frukt. Då. Precis. Ja. Så att det är liksom två sidor som möts i den här målningen. Ja, eller en antologi på hans olika figurer. Ja, den här flaskan man ser i. Jo, den finns med. Så att det är... Så att, någonstans... Och dessutom självporträtt ser jag nu, upptäckte jag, såg jag inte förr, ett självporträtt på vägen bakom. Jo, han finns där bakom. Det är ju det självporträttet som hänger där ute. Ja. Så att det är ju de här från 37. Mm. Så att det, ja... Ur dagboken den 31 juli 1950. I all skönhet finns en ordning som är svår att finna. De som tror sig upptäcka skönhet utan ordning har så anspråkslösa behov att de lika gott kan avstå. Överallt omkring oss finner vi i all skönhet ordning. Där vi inte upptäcker ordningen finner vi bara det angenäma, det behagfulla, det spirituella eller smakfulla. Idel egenskaper som inte är nödvändiga. Det som skapar skönhet är däremot av nödvändighet. Skönheten är, trots de behagfulla former den uppträder i, obenhörlig, grym, skakande i sin logik. Att han då visar just det här modet att våga söka upp en ny komplexitet alltså som konstnär. Vilket är beundransvärt alltså. Krigsåren och tiden precis efter det. Då blir det stora och djupa förändringar i Ragnar Sandbergs liv. Han blir professor i teckning och sen i måleri på Konstakademin och flyttar till Stockholm. Att undervisa innebär faktiskt att han omprövar hela sitt konstnärskap. Och så börjar han skriva. En dagbok, eller en tidskrönika, eller en jättelik undersökning av det konstnärliga skapandet, eller allt detta på en gång. När nu dottern Helene ger ut delar av detta material så vill jag påstå att dagboksanteckningarna också är en litterär händelse. Alltså så här såg det ut när du liksom började? Ja, inte riktigt så här, men de står så här alltså i pärmar. Så att varje år eller två år har en sån här pärm. Så 150 såna här pärmar. Och i varje kassett ett antal häften. Just det. Som här till exempel 1965, häftes 45. Jag har alltid numrerat personregister längst bak. Personregister? Ja. Så här kan man slå upp. Krögare Wretman, Agnes Widlund, Corbusier. Det har varit en stor Van Gogh-utställning på Moderna Museet som vi inte kommit oss för att gå och titta på, står det här. Men alltså det här ser ju faktiskt ut som han hade tänkt att det skulle ges ut. Som en sorts tidskrift. Ja, det är svårt, alltså det där har vi funderat på också. Det är svårt att säga. Men jag vet att han gjorde personregister för att han använde dagböckerna som han skriver själv som ett slags extra minne. Ja. För att komma ihåg när någonting hade inträffat eller han hade träffat någon eller vad den personen hade sagt. Och då gick han till dagböckerna och till personregistret. Så det hade en funktion. Så jag kan inte svara på om man hade tänkt att... Ge ut det. Det är möjligt mot slutet. Det är svårt att säga. Ja. De sista dagböckerna känns väldigt så här färdiga. Och...
med en annan slags litterär ambition kanske än de tidigare. Ja. Jag hade ingen aning om vilken kvalitet det var i dagböckerna eller om det var möjligt att publicera, men jag har aldrig läst dem tidigare. Har du aldrig läst dem tidigare? Har du aldrig tjuvtittat på dem? Aldrig. Men kommer du ihåg att han satt och skrev? Ja, det är jag väldigt starkt minne. Gick du aldrig fram och sa, pappa, vad skriver du? Jo, det gjorde jag säkert. Men det är ingenting som jag kommer ihåg sådär. Men sen han dog så har jag aldrig tittat i dem. Har inte det varit svårt att låta bli? Nej. Jag tänkte en dag, men jag visste att om jag börjar läsa då måste jag göra någonting mer här. Så det har ju funnits mina tankar i massor med år. Kommer du ihåg promenaderna? Kommer du ihåg att han höll på att skissa medan... Oh ja, det kommer jag ihåg hela min barndom. Att han kunde bara stanna plötsligt och se någonting. Och så bara ställde han sig och teckna på gatan. Var inte det tråkigt? Jo, det var tråkigt. Det var pinsamt också ibland. Var det det? När folk upptäckte att de blev avtecknade så kunde det bli väldigt störda. Kom nu pappa så går vi. Du får inte stå där. Du får inte stå så där och rita. Och stirra. Jag hade hoppats att det hade kunnat bli en stor bok om till utställningen. Ja, men det har det på sätt och vis blivit också, va? Jo, just det, men att det skulle bli en konst, alltså med både målningar och... Ja. Men sen blev det inte så, då tänkte jag att då får väl jag sätta igång och samla ihop det här materialet på något sätt. Det var ju också de här alla geometriska teckningar som aldrig har visat som ligger kvar i block. Alla kompositions finns hur mycket som helst också. Och det är ju inte så att säga konstverk, utan det är ju bara studier. Ja. Så det är ju... Förstår du dem där? Va? Förstår du allt det där? Nej. Ibland undrar man gjorde det själv. Va? Han började skriva väldigt tidigt. Så att jag tror att det var en stor del av hans konstnärskap var nog att uttrycka sig. Redan som ung började skriva poesi och essäer om andra konstnärer och fattare. De gjorde intervjuer, han skrev i Prisma och Paletten. Och, så han har ju skrivit, sen var den politiska perioden han skrev mycket också och gjorde karikatyrer. Mm. Så han har ju skrivit, men dagböckerna började i 45, började de, då var han 43 år gammal. Varför skriver han dagbok på det här taget? Han skriver ju att det är som ett extra minne för det som han inte kommer ihåg. Eller han vill bevara... Sen är han ju arg på dagboken ofta och säger varför sitter jag och skriver den här skiten. Men han, samtidigt så återkommer han hela tiden till hur viktigt det är att komma ihåg någonting som har hänt vid ett visst tillfälle så där, och gå tillbaka till det. Jag tror att det har mycket med jobbet att göra också. Att han beskriver tankar och bilder och så, som han går tillbaka till. Han beskriver det här universumet i miniatyr som är någon slags mikrokosmos, kan man säga. Där man ska befinna sig i. Han vill att befinna sig i målningen. I det här lilla universumet som är då uppbyggt av komposition som är motsatt mot det perspektiviska som... Där han då tar Roche Latour som... Han ställer sig mitt in i... Han vill göra som Roche Latour, han vill ställa sig mitt in i bilden. Ja, just det. Och geometrin har ju en koppling till oändligheten. Så man kan säga att det är ett mikrokosmos som står i relation till ett makrokosmos som är världen. Och det återkommer han till genom hela dagboken. När jag var liten kunde jag vakna mitt i natten med en sorts hallucinationer. I 20-årsåldern kunde...